Denna föreläsning bygger på ett samarbete mellan mig, en postdoc-forskare, Kristine Mortensen, och en doktorand, Anna Winlund. Och vi kommer att fokusera på något som redan tagits upp av Inger och Kristina, nämligen ett kritiskt perspektiv på värderingar och säkert på förhållanden mellan språk och nation. För nästan 20 år sedan hävdade sociolingvisterna Aneta Pavlenko och Ingrid Piller: "While language and gender studies have been characterized by a widespread monolingual bias, research in mainstream bilingualism and second language acquisition has suffered from just as widespread gender blindness." Även om antal publikationer om flerspråkighet och genus har ökat, kan detsamma inte sägas om forskning om flerspråkighet och sexualitet, med ett fåtal undantag såklart. Detta är någonting som också tagits upp av den tongivande forskaren Lourdes Ortega. Ortega argumenterar för behovet av att föra in sexualiteten i forskning om andra språks inlärning och har uppmuntrat forskare att queera språkplanerna, forskning om språkinlärning och SLA-forskare själva. Jag håller med. Och detta behov gäller inte bara forskning om andra språksinlärning. Sexualitet bör undersökas mer inom flerspråkighetsforskning i en vidare bemärkelse, inklusive forskning om svenska som andra språk och forskning om nordiska språk som andra språk. Det är just detta som jag haft på min forskningsagenda sedan jag blev tillsatt som professor i flerspråkighetsforskning vid Göteborgs universitet år 2017, och jag är faktiskt Inge Lindbergs efterträdare. Denna forskningsagenda börjat materialiseras i publikationer som skrivits av mig, en doktorand som jag handleder, Anna Winlund, och en postdoktoral forskare som jag samarbetar med, Kristine Mortensen. När jag argumenterar för ett djupare engagemang om sexualitet inom flerspråkighetsforskning menar jag inte att ni borde släppa allt ni har gjort och att ni alla plötsligt ska börja forska om sexualitet. Snarare argumenterar jag för att sexualitet bör undersökas mer seriöst tillsammans med vad du individuellt och kollektivt har gjort när det gäller forskning om svenska som andra språk. För er som är lärare är syftet med denna föreläsning att påminna er om att sexualitet är en viktig del av vilka vi är som människor, och den behöver tas hänsyn på ett kritiskt förhållningssätt i undervisning, och detta inkluderar även ett självkritiskt perspektiv på våra antaganden. Men vad betyder att queera? Det finns inte enighet om hur man ska definiera queer. I min forskning har jag inspirerats av den amerikanske teoretikern Michael Warner, som definierar queer som en kritisk praktik som avvisar en minoritetslogik av tolerans eller enkel politisk intresserepresentation till förmån för ett mer grundligt motstånd mot regimer av det normala. Detta kan sammanfattas med det engelskspråkiga provokativa mottot: "Not gay as in happy, but queer as in fuck you." Att queera betyder i praktiken att ta ett kritiskt förhållningssätt på sexuella normativiteter. Såväl heteronormativitet, det vill säga idén om heterosexualitet som självklart och givet, som homonormativitet och homonationalism, som till exempel när stater som Israel använder sig av försvar av hbtq-rättigheter för att vidta åtgärder mot andra grupper, det vill säga palestinierna. I min forskning som publicerats i tidskriften Language and Society har jag tagit ett queer-perspektiv på homonormativitet och homonationalism med olika exempel på Israel. Jag har gjort ingående samtalsanalyser av hebreiska-arabiska kodväxling hos icke-heterosexuella palestinska män och visar på hur hebreiska och arabiska används i samtalsinteraktioner för att skapa olika sexuella identiteter. Dessa män också både reproducerar och gör motstånd också mot rådande praktiker, normer och ideologier som syftar till att utesluta och diskriminera mot dem i det till synes hbtq-toleranta israeliska samhället. Min forskning handlar inte om undervisning, men jag vill visa nu hur ett queer-perspektiv kan användas på två olika sätt just i forskning och undervisning i Sverige och Danmark.
Det första exemplet är taget från Anna Winlunds pågående avhandlingsprojekt. Anna har genomfört en etnografisk studie av nyanlända elever med begränsad tidigare formell skolgång. Anna har bland annat fokuserat på elevernas språk- och litteracitetsutveckling när undervisningen behandlar ämnen som tidigare varit okända eller tabu. I det här fallet det handlade det om normer för familjebildning eller sexualitet. Syftet är att undersöka vad som händer i undervisningen om heteronormativitet. Det vill säga när en lärare presenterar ett kritiskt HBTQ-perspektiv på heterosexualitet i klassrummet. I det här fallet handlar det specifikt om en lärare som tillsammans med en studiehandledare tar tillvara på elevernas existerande språkliga resurser och erfarenheter. Jag har tyvärr inte tid att göra rättvisa här till alla nyanser i Annas studier och uppmana er att läsa den. Den finns tillgänglig i Open Access från tidskriften Nordand hemsida. Men hennes viktigaste slutsatser, och det här är Annas egna ord, är att den ifrågasättande och utmanade HBTQ-undervisningen i studien bidrar till elevernas utveckling av ämneskunskaper och möjligheter att ta del av fler diskurser, vilket i sin tur kan stärka elevernas metakognitiva utveckling och förmån att agera agency. Tillgången till flera språk ger eleverna möjligheter att komma till tals, uttrycka sig självständigt och kritiskt. Och studiehandledarna är då väldigt jätteviktiga personer i skolan, inte minst för att förmedla en del elevernas uppfattningar när de uttrycks då på modersmål. Ett ifrågasättande i litteracitetsarbete där elevernas språkliga resurser och erfarenheter tas tillvara verkar alltså bidra till ökad förståelse för både lärare och elever och kan stärka elevernas förmåga att kritiskt analysera olika multimodala uttryck och utveckla metakunskaper om text. Det är viktigt att poängtera att elevernas egen sexualitet inte står i fokus för undervisning och lärarna utgår åtminstone inte explicit från någon att de skulle kunna ingå i samkönade relationer. Men kanske kan eleverna efter den här ifrågasättande undervisning utnyttja fler möjligheter att reflektera över den andra, över varandra och sig själv. Kunskaper om flera diskurser ökar elevernas möjligheter att stå bättre rustade i möte med mainstream-samhället, både för att förstå det och för att göra sina röster hörda. Ett annat, men helt olikt exempel på ett queer-perspektiv på undervisning kommer från Christine Mortensens pågående postdoktorala projekt som kritiskt granskar liberala regimer av sexuell normativitet i flerspråkiga miljöer. Vad som räknas som en bra migrant, en bra medborgare, en bra familj. Med fokus på Danmark syftar Kristines projekt att studera den nyligen införda obligatoriska undervisningen av asylsökande i dansk sexuell moral. Att undersöka hur sexuellt beteende knuts till kultur och nationalitet. Att analysera hur specifika uppfattningar om intimitet förstås som avgörande för integration i ett västerländskt samhälle som Danmark. Undervisning i sexualmoral pågår samtidigt som asylsökande tar kurser i danska. Varför en sån undervisning? Som den danska socialdemokratiska politikern Tine Bremsen uttryckte det: når man nu alligevel siger i et asylcenter, er det gode mening om at få introduktion til vores seksuelle moral. Helt basale regler, som vi kender, fordi vi er født her. Men som man skal have læst og påskrevet, når man kommer hertil. Og ni kan se her læreboken, som används i dessa kurser i dansk seksuelle moral. Som Kristine Mortensen påpekar måste man förstå detta politiska initiativ mot bakgrund av den större kontexten för dansk självuppfattning. Under 2017 inledde den danska kulturministern en kampanj för den så kallade Danmarkskanon. Den danska befolkningen fick välja de 10 kulturella värdena som definierar Danmark. Alla kunde frivilligt skicka in sina förslag och kulturdepartementet skulle välja ett visst antal och i sin tur starta en online omröstning. Ett av värdena som inkluderades i Danmarks kanon var frisin. Men vad är frisin? Enligt den officiella hemsidan för Danmarks kanon, frisin i Danmark har gett plats för en tolerant inställning till sexual moral och familjerelationer, till exempel till olika kollektiva livsformer som Christiania.
och till fenomen som fri pornografi. Det har också bidragit till grundläggande erkännande av tankefrihet och till att uppfostra barn för frihet och självständighet. Och hemsidan fortsätter att säga att medborgarna visar frisinn för varandra, att medborgarna visar frisinn för varandra är nödvändigt i ett samhälle som kännetecknas av olika livsvillkor och övertygelser. Befolkningssammansättning i Danmark kommer också i framtiden att präglas av olika kulturella bakgrunder och traditioner och av starka intryck och påverkan från världen runt oss. Det kommer därför att fortsätta att vara ett särskilt värde i framtiden, att ge plats till olika sätt att tänka, tro och leva utan att överge sina egna normer, övertygelser och värderingar. Men då påstår Christine Mortensen att vi kan se här en paradox. Å ena sidan har vi en självuppfattning om en nationell sexuell tolerans. Och å andra sidan, som den socialdemokratiska politiken uttryckt, har vi en uppfattning om särskilda regler som danskar är födda med och måste lära ut andra. Normativa synpunkter på vad som räknas som bra sexuellt beteende verkar bli grunden för ett shibboleth test för migranter att kunna bevisa om de passar in eller inte i ett tolerant land. För att avsluta. Vi behöver ett kritiskt och självkritiskt förhållningssätt om sexualitet inom flerspråkighetsforskning och undervisning. Det är viktigt att vi ifrågasätta heteronormativa antaganden i flerspråkiga svenska och andra språkkontexter, vare sig det handlar om SFI-klassrummet, flyktingcenter och så vidare. Anta inte att migranter inte är sexuella. Anta inte att migranter är översexuella. Anta inte att migranter nödvändigtvis är heterosexuella. Anta inte heller att de är homosexuella. Och särskilt anta inte att deras sexualitet kan fångas med hjälp av en västerländsk identitetskategori som bög, lesbisk och så vidare. Ifrågasätt hela tiden dina antaganden om sexualitet. Tack.